Sökandet efter hästen Helge har nu trappats upp. och nu misstänker man att Helge har kommit under vattnet i sjön Limaren. Utanför mot Helge. Helge försvann under nyårsnatten ifrån en hage. och Man misstänker att Helge ska blivit skrämd av nya saketer och flytt från hagen. Flera sökuppdrag har gjorts och man har kunnat observera färska hästspår. direkt efter flykten. I sjön där man söker efter Helge har man i nuläget inte hittat några spår. Men sökandet fortsätter nu under några dagar och man hoppas att man kan hitta Helge eller utesluta att han ligger på botten av sjön.